Kombolter hefur verið spaldur í fyrjun svojan sust í 1920 og í 1931 var fyrsta handbóltsfélag í næstin stóna. Særlega kvinnur spaldi handbólt fyrst í árene og spalt var utandura. Þetta brættist svo lujandi þá fyrst í hallnar komi í Klaksvík og í Havn fyrir holtrúsjárun svojan. Það var eitthvað explosjón sem hendi þá að við fengið tvær hallur upp að tvei ára, einn í Klaksvík, sýst í Nudjutrúsjus og einn í Havn í Hálfjörs. Það gjörði það að handbóltur vaks kolossalt. Handbóltur var den fyrsta föreska útrátagreinen som var alltjóa viðurkjent. Það hendi í 1950, þá fyrir fengið röndarlímaskap í alltjóa handbóltsamgångna IHF. Han hei middelen anna vissar til heilt stóra at vi nu kunde taga lúd i Europacup. Naga som vi hadde drømt om i flere år, men ikkje hadde haft mögulega fyrr. Tan endalia limaskapen i IHF finke fyrjar i 1974, og føreska mannslandslige vera fyrsta sinne vi i CHM-kapping i Portugal 2 år setne. Spenningrinne fyrjon ver stårer medan kappingen ver. Alltså CHM-kappingarna var något helt särskilt. Ta här i IAF bytt kappingarna om höstmeisterheten upp i bölkar, A-bölkgrund, det var det bästa, och så B och så C och här var det vi. Och så slog det ordentliga sig i mina hödde. Ta i utrotallajare till Åkon, Fink och kappingarna till färger. Det är tre kappingarna här som slänger i 1904. Det var det helt stora. Det var alltså toppen av kransarkärken där jag allt kunde komma till färger. Stort efter CAM-kappingarna var handbollssamband färger stavna. Detta hände den 19 april i 1904. Rattelig fyr kom av hattlarbyggingarna kring landet i 80 åren och nu är det 20 handbollsvötler i färgen. I handbollssambanden är 13 limafäller och i timolimafällen är 6200 ökande limer. Handbollsen är så en av de största utrattagrejerna i färgen och det är vi kände ärende av och vi kommer till att se att de blev ännu större än de är där.